Hej alla fina jagisar! Idag så ska vi få fart lite på vår energi. Vi kommer att göra kundalini shaking, vi kommer att skaka loss. Så när vi gör det så frigör vi stress och vi påverkar vår bindväv, blodcirkulationen, lymfsystemet och vi kan känna oss lite mer välmående. Så perfekt att börja dagen med lite kundalini shaking. Så ställ dig med fötterna axelbrett isär, benen lite lätt böjda och så börjar vi att skaka. Slut dina ögon om du vill så att du kan gunga lite på dina ben. Få med dina armar, börja skaka lite lätt här. Och försök att få med alla delarna av kroppen under den här skakningen. Axlar, höfter och ben, huvud, händer och armar. Så känn dig fri att röra dig lite som du vill, bara att du skakar och rör dig. Tack för musiken. Kanske vill du ha dina armar uppåt, skaka loss. Så låt din kropp få röra sig precis så som du vill. Så som det känns bra just idag. Kanske vill du bara göra små mjuka skakningar. Eller också kanske vill du skaka loss riktigt ordentligt. Händer. En liten stund till.
så kan du börja göra de här rörelserna så att de blir lite mindre och mindre. Stannar du upp. Känn efter hur det känns i kroppen. Kanske är det någonting som har släppt taget om dig. Känn att du har lite mjuka knän. Samma tyngd på vänster fot som på höger fot. Överkroppen sträckt uppåt. En stolt hållning i bergets position. Armar och axlar slappnar av. Ta några långa djupa andetag. Andas in. Och andas ut. Och så. Är du välkommen tillbaka till där du är i rummet, i dig själv. Så du får jättegärna kommentera hur du känner dig efter den här kundalini shaking. Och jag hoppas att du får en riktigt fin dag idag. Ha det gott!